det gas eller elsvets? Det är MIG-svets. Just det. Det var en kuggfråga. Du, när du svetsar då sitter det ju bra. Jag fattar ju att du håller på med det. Men vad är grejen med all tejp överallt? Det är för att täta till och så att det inte skvätter in skit. Ja, men det är ju tejp lite överallt. Jag har ju tejpat vindrutan liksom. Tejpar fast rutan gör man. Men det känns inte som ett riktigt hållbart sätt. Tejpa upp en bil. I silvertejp, det är det bästa. Är det din bästa vän? Den bästa lagning. Anton, nu ser jag lite rost där inne. Ja, det gör inget. God morgon. Vad är klockan, Anton? Kvart över sex. Kvart över sex. Just det är livet för folkracen, va? Ja. Upp så tidigt, har du sovit då? 4-5 timmar kanske, max. Sover aldrig mer. Du är för nervös? Ja. Om vi får möta den här kurvan nu, Anton, då har du inte en suck att väja. Det var bara går ut lite så, i kanten. Ja, men du har ett släp med en hel bil bakpå. Den här vägen, min tjej bor i Töreboda, så den här vägen har jag åkt varje gång jag åkt den. Töreboda, Öreboda, Reboda, Eboda, Boda, Oda, Da, A, Da, Oda, Boda, Eboda, Reboda, Öreboda, Töreboda. Jag fick det helt. Stockholm, Ockholm, Korn, Korn, Orn, Olm, Korn, Horn, Ockholm, Stockholm, Stockholm. Motocross, folkrace, go-kart, paintball, vilken hel dag. Och äntligen är vi framme vid banan. Och nu börjar spänningen stiga lite. För det är dags för heat 1. Hur ska du varva upp? Hur mycket varv har du på när du startar? Ja, det har jag på känn. Ja, jag kör aldrig med varvräknare. Jag kör med foten. Ja, ja. Kör så ryker nu! Ja, kör. Men först ska Olle Garp testa inte mindre än 3 EU-skotrar. EU-moppe, 9 200 kronor. Bautzian BT Sport. EU-moppe, 16 995 kronor. Peugeot Viva City. EU-moppe, 29 995 kronor. Aprilia SR50 Factory. Som du kommer få se så har vi gjort utförliga test av de här mopederna. Vi har kört hit och dit och fort och långsamt och upp och ner och långt och kort. Men nu startar jag det kanske mest utslagsgivande testet. Mopederna ska stå här i 10 minusgrader över natten. Sen ska vi se om de startar. Under tiden skotrarna står i frysen ska vi kolla på de andra testerna vi gjort. Till att börja med bromstestet. Jag donar fram i 40 km i timmen och tvärnitar. Det här har jag gjort om massor av gånger och här får du se några genomsnittliga inbromsningar. Bromssträckorna skiljer sig alltså inte särskilt mycket, men med Bautzian måste man ta i mer och det kan vara en nackdel när man blir överraskad och måste bromsa snabbt i trafiken. Och för att bromsa en moppe effektivt ska man ju använda både bak- och frambromsen. Men Bautzian har en liten specialare om man bara kör bakbromsen och den tänkte vi bjuda på. Åh! Hollywood däck deluxe! Det beror på olika gummiblandningar i däcket. And I love it! Ja, då är vi på väg till lite riktig hardcore testkörning av mopederna. Hela bilen är fullproppad med moppar jag bak. Det här ska bli spännande. Avesta Motorstadion. Det är grejer. Så där ska en mopperaggare se ut. Antonio Lindbäck, Europamästare för 19-åringar. Yngst i GP-cirkusen. Vilken speedmotorförare! Det var bra mycket styrigt slag på det faktiskt, för att
var den skoter. Så det var faktiskt en bra sak. Det är lätt att komma runt kurvor med den och sånt där, så helt okej. Okay. Det var lätt att köra. Det var väldigt lätt att köra. Det var lätt att styra, lätt att bromsa. Det var lätt att hantera alltihopa. Det var roligt det här. Det var lite kvickt den här, vet du. Pass på, då provar vi att starta. Herre menje, inga problem för Person. Person är ju en fin, fin moped på alla sätt och vis. Enda riktiga minuset, ingen riktig bränslemätare. Och det blir förstås ett bra betyg med tanke på att priset inte är mega högt. Och betygen i det här testet gäller ju prisvärdhet. 4 doft Jonas till Person Viva City. Du behöver bara sätta dig och hålla i styret för att förstå att det här är en riktig lyxmoped med härliga köregenskaper. Den har moderna detaljer som digital display, direktinsprutning och låg profil på däcken. Minus för märkliga backspeglar och att det inte finns kick. Prisvärd. 3 doft Jonas. Okej, okay, Bautzian. 1, 2, 3. Here we go. Batteriet har valt att lägga av. Jag är faktiskt glatt överraskad över hur den här mopeden är att köra. Axet är inte det bästa eftersom den har 4-taktsmotor, men annars är den helt all right. Men för det här priset får man lite oro över kvaliteten på köpet. Men om man sköter sin moped och kör försiktigt, så visst. Det blir 3 doft Jonas. Nu är det dags för första heatet. Kom igen då, Anton! Vad är det som händer? Nu har problem redan i första kurvan. Där äter sig Anton i inledningsplacering. Inga problem. Men det räcker inte och Anton är besviken. Fan också! Jävla skit! Hur känns det, grabben? Åt helvete. Gör det? Han ställde sig mitt framför mig i starten. Jag såg ju det. Kom ingenstans. Efter Anton har avreagerat sig lite, då är det dags igen. Okej, nu är det dags ändå för heat 2. Nu kommer igen nu då, Anton. Kom igen, han har bra. Där, nu leda. Nej, vad fan händer? Kör som galning här. Nej, han håller i. Och Anton är 2! Kom igen, Anton! Håll i! Åh, han ligger och trycker. Var det? Ja, de kör vänder bort mig bara. Ja, jag såg det. Jävla folk. Såg du vilka det var? Ja. Och vilken färg var det på innan? Nej, vågar jag inte säga till dig. Du ser så arg ut. Femma i första heatet, sist i andra och nu är det en trasig drivaxel. Är det någon idé att fortsätta överhuvudtaget? Jag har lagat bilen. Jag har bytt till drivaxeln och nu jävlar. Kör du igen nu? Ja, nu ska jag ut. Hej, Anton.
Men du, vad fan är det med bilen alltså? Den gick ingen vidare. Nej, jag vet inte vad. Han gick två varv och sen gick han kast. Får hoppas att någon fan köper den här då. Ja. Eller hur? Ja, det hoppas han nästan var. Anton slutar tvåa i C-finalen och sammanlagt fyra i hela Vänercupen. Anton Wendel kommer. Men är det någon som skulle vilja köpa Antons bil? Ja, det får vi se strax. Men först, Olle Garp i en gul herrbyxa. Vi befinner oss på en kursgård i Roslagen. Här omkring sägs man kunna hitta en folkracebil i varje lada. Och det är också här som hela körets tävling i övningskörning utspelar sig. Tävlingen heter De lämpade. En deltävling kommer att avverkas per program. Och vinnaren av varje deltävling får en sån här. En doft Jonas. Men vilka är då de lämpade? Tre nybörjare vid ratten. Och tre färska instruktörer. Tre lag som kan vinna en fet svart sportbil. Det här är De lämpade. Då är ni alltså lag Jonsson Johansson, Åberg och Total. Men för att kunna övningsköra så behöver vi också en bil. I den här bilen kommer alla tävlingsmomenten att köras. Och personerna som ni ser sitter i bilen, det är juryn. Då har vi tre tävlande lag, en jury, tävlingsbilen, men vi behöver ju ett första pris också. Och första priset har vi här. När vi fick se bilen, alltså jag blev chockad för det är ju en riktigt fin bil. Alltså. Alla kommer göra sitt bästa, sådär. Men jag lovar att jag ska göra det bästa. Den är snygg. Helt enkelt väldigt fin bil. Jag kan inte så mycket om bilar, men den var riktigt läcker tycker jag. Svart, det är imponerande. Det har blivit dags för den första deltävlingen i De lämpade och det handlar om krypkörning. Vi ska köra 20 meter så långsamt som möjligt utan att få tjuvstopp. Och så kommer vi hålla koll på också hur samarbetet mellan förare och instruktör funkar och också hur ni ställer in förarplatsen. Nu ska vi se. Nu, alltså, du vet allt det här, hur det funkar och sådär. Ja, jag har ju visat dig. Blinkers och grejer. Ja, va? Där är blinkers och sådär. Kan du det här då? Ja, det här. Ett, det här var konstigt. Det är inte konstigt. Det här är friläge. Jo, förresten. För att göra det hela lite knepigare så ska instruktören hålla i den här koppen kaffe under körningen. Ja, men jag kunde och du får absolut inte spilla. Du får ju dricka då? Nej. Oh, men fan. Okej. Okay. Jag spiller den här, du död. Okej, okay, starta bilen nu. Tryck koppling, gasen. Sakta, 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 sakta. Du tar upp kopplingen jättesnabbt. Var inte nervös. När jag satt bakom ratten. Och vi skulle krypköra, då blev jag riktigt nervös. Alltså, mina ben darrade fett mycket. Alltså, för jag var rädd att den skulle bara flyga iväg. Oh! Shit! Du körde för fort. Du måste jättesakta, jättesakta. Tryck och sakta gasen. Sakta, kopplingen sakta. Gå inte fortare. Alltså jag är ingen pedagogisk människa, men jag tror att jag klarade det ganska bra. Jag försökte tänka så här, han är bara 16 och så ska man vara snäll. Adam, ni kör med Nord, det känns bra. Men
Man blir nervös, hon är ganska aggressiv. Sakta, sakta! Den går av sig själv. Nej. Sakta, sakta, sakta. Du måste gå saktare. Sakta, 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 sakta. Stanna. Så. Du fick stopp. Så jävla dålig alltså. Ja, men det gick ju bra det där. Tog lång tid i alla fall. Får man kolla kaffekoppen? Varsågod. Ja, det var bra. Det var bra jobbat. Det var ju bra. Hon tappade inget, eller? Nej. Bra där. Lag Total inledde krypkörningen och nu har det blivit dags för lag Åberg. Du, nu är det första gången vi kör bilen så att nu ska vi gå igenom några detaljer som måste börja med. Vi sätter på bilbältet och vi rättar upp backspeglarna så att du ser riktigt bra bak. Trycker vi in kopplingen först. Höger va? Höger ja. Vänster. Så ja. Jag tänkte så krypkörning att det var... Ja, jag visste inte riktigt vad det var för något. Gasa lite mer, ge lite mer gas. Det funkar. Såg du inte? Det är aspajl. Ja, men nästa är inte tappat till någon kraft. Men fan är bromsen? Med mitten. Jag var lite rädd när han frågade mig var bromsen sitter någonstans. Då tänkte jag att vi skulle köra rakt in i de människorna som stod runt om. Cool! Du fick en kaffe på det. Rätt åt dig. Jo då, lite kaffe har nog försvunnit. Men ja. Inte mycket. Det är fortfarande... Irriterar. Både lag Åberg och Total har klarat sina kaffekoppar ganska bra. Värre har det varit med tjuvstoppen. Nu får vi se hur det går för lag Jonsson Johansson. Backspegeln. Och säkerhetsbältet. Så startar det. Men de gasar samtidigt. Ska jag? Åker den inte framåt? Nej, inte om du kopplingen igen. Du har ingen växel i. Ska jag... Lägger vi i växeln då? Vilken är ettan då? Ja, alltså dels ja. Där? Oh, är du säker? Mm. Jag tänkte inte så mycket på vad hon sa. Jag tänkte mer själv i egna banor. För att det känns som att det är ändå jag sitter bakom ratten. Och hon kan bara sitta bredvid. Och hon vet ju inte heller hur bilen fungerar överhuvudtaget. Att hon kan ju bara säga vad hon tror. Inte så mycket på oss. Nej, hur mycket ska jag göra då? Sådär. Koppla igen. Så rullar vi. Och så kopplar du igen. Dra. Det är jättebra. Ja, vårt samarbete funkade från Saras del bra. Jag kunde nog ha varit lite tydligare i mina instruktioner till henne. Vi ska ta och spana in kaffekoppen här. Oh, här har det inte fikat så mycket. Sara. Den första deltävlingen är genomförd. Juryn har många saker att ta hänsyn till, så nu ska vi dra oss tillbaka och utse en segrare. Första laget, Total, de höll på längst, men var de bäst på att köra? De krypkörde inte en enda gång faktiskt under hela biten. Hur tyckte ni att det funkade inne i bilen? Alltså hon är ju så uppjagad Nor att hon stressar ju upp Allan väldigt mycket så att han blir för stressad. Om Nor tar det bara cirka 100 gånger lugnare så kommer han kunna prestera mycket, mycket mer än vad han har gjort. Han vet inte vad han ska göra. Han har ingen aning om vad krypkörning är. Ska vi kolla hur det gick för Åberg då? Mm. Ja. Där började det med ungefär samma sak, att jag inte är riktigt säker på att eleven vet vad som förväntas av honom. Jag vet inte om Björn vet vad krypkörning egentligen är. Han lyssnar inte på vad Lars säger, känner jag. Utan han är bara där och vill lägga i ettan innan pappa ens har hunnit prata klart om vilken pedal som är vilken. Sen å andra sidan så mixar han ihop det lite grann så att det blev inte riktigt rätt där heller. Krypkörning är en känsla. Och... Nu har handledaren en uppgift att försöka påskynda genom tips och råd för att eleven ska få den här känslan och kunna krypköra. Sen har vi lag Jonsson Johansson. Ja, de är väldigt lugna bägge två.
Och härligt att se att Sara faktiskt frågar mamma när hon inte vet. Ja, precis det jag saknar hos Björn då. Efter en lång härlig dag med krypkörning här på kursgården har det blivit kväll. Och dags att dela ut den här. Så jag lämnar ordet till juryn. Ja, och jag börjar prata med Nor och Allan. Nor, du vill väldigt mycket. Du är väldigt ambitiös. Men du är alldeles för uppjagad så du för över stress på stackars Allan här. Så att han hinner inte riktigt förstå vad det är han ska göra. Så att tipset är, försök tagga ner lite grann. Jag tror att jag ska ta lugnande nästa gång. Nej, men helt ärlig. Nej, men jag ska andas och jag ska försöka vara lugnare och tydligare, tror jag. Och det betyder att det är någon av er andra två team som har vunnit dagens etapp. Och motiveringen för dagens vinnare lyder: en övning med ett stort lugn och en fin struktur. Och faktiskt de enda som fick till en, om man vill säga, riktig krypkörning i ordets rätta bemärkelse. Grattis till team Jonsson Johansson. Och varsågod, här är eran Jonas, den första. Tack så mycket. När juryn kom med sitt utlåtande så kändes det jättebra. För det verkade som att för dem var det helt självklart att jag skulle vinna. Och det var det verkligen inte för mig. Och team Årberg, ni ska inte bli utan feedback ni heller. Björn, det är så här att du ligger steget före din instruktör hela tiden. Och då är det svårt att få till övningen så som den är tänkt. Så i det här fallet så får du nästan svälja att pappa har körkort och vet lite bättre. Om du lyssnar på honom lite mer nästa gång så tror jag att det kommer gå jättebra. Lag Jonsson Johansson vann alltså den första deltävlingen i de lämpade och tog ett litet steg närmare den här fina sportbilen. Av dagens tävling lärde vi oss hur viktigt det är med lugn och samarbete. Det är alltid tråkigt att komma två när vi var så nära. Fan också! Det är svårt att kontrollera samtidigt som du snackar. Det är precis så här jag vill ha det. Bara fortsätta vinna. Det är det jag tänker göra också. Stopp. Våra chanser i tävlingen är noll. Jag tror inte att vi kommer klara det här. Om jag vinner bilen, ska jag ut och köra med syrran. Och så sitter bredvid mig. Ska jag pumpa musiken. Ska kolla efter brudar. Det är spänd stämning här på folkracebanan nu inför de här anbuden. Nu står han och funderar, Anton. Inte är det väl någon som kommer vilja köpa hans slutkörda vrak. Bil nummer 25. Ja, jag vet. Vet du det? Klart jag är. Ja, vi går på nummer 25. Två bud. Två bud? Jonas Lexell. Ja! Jag tar med det då. Ja! Va? Du vill ju bli av med den ju. Va? Rolig? Ja, snittet med. Va? Du vill ju bli av med. Fan vad det var lagt. Ja. Oj, jag ska gå och varmköra. Tack för mig, det var hela köret den här veckan. Kolla på det nästa vecka också igen. För nu ska jag åka och hämta en trailer till den här. Eller också tar jag lite småvägar till Stockholm, va? Det går ju bra den här vagnen.